Yes. Nu är det andra advent. Ja. Hej och hoppa, tiden går fort. Det gör det. Sjukt fort. Och julen är ju snart här. Ja, det är bara 2 veckor kvar. Mm. Det kommer springa iväg. Det kommer det, ja. Mm. Jag hoppas ni tyckte om förra avsnittet som vi gjorde. Ja. Jag själv var ganska nöjd. Ja, men det var ganska hett. Mm. Det var ju någon där som tyckte det var väldigt synd om dig och väldigt lite synd om mig och så vidare då, men... ja. Å andra sidan så, alltså det var ingen tävling så. Nej. Men nu har vi klarade båda två i alla fall. Ja. Och jag kan ju säga det hjälpte inte att dricka eller inte. Nej, det, han sa det efter sen när vi hade stängt av och sådär. Han hade med kunnat skita i att dricka. För att det hjälpte inte. Precis när det var i munnen, men sen ingenting. Ja, andra advent idag i alla fall. Och som vi nämnde i förra avsnittet så blir det druttajävel här nu då som får tända ljusen idag. Mm. Kan jag få be om att tända då? Ja. Kan du få? Jag är ändå brandansvar här, va? Något ansvar måste man ju ta. Bara jag rätt att komma på den här andra andra. Lite död i den när vi är tysta så. Men, ja. Men så. Vi får låta ljusen tala för sig. Ja. Där har vi då andra ljuset tänt. Så det där är officiellt nu, andra advent. Ja. Jag kan även säga, jag vill även säga att jag måste bara säga det här. När ni sitter här och tittar på det här avsnittet så sitter inte jag här i kalla Sverige längre, utan då är jag i Spanien. Ja, just det. Det är du. Du åker på fredag morgon, va? Mm. Det. Så det vill jag bara säga. Det blir lite konstigt här nu, men så är det. Mm. Men vi ska ändå se till att allting flyter på som det ska och hela den biten. Utan att dra ut på massor med grejer och sånt där. Så... jag vill veta vad du har i den här jävla grytan. Jag kan säga att i nästan en veckas tid här nu så har jag sagt till Micke att du får köpa julmust. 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 Apotekarnes julmust. Givetvis. Här i däremot vet han inte vad som finns. Det enda jag har fått ledtråd på att det är brunt. Mm. Och att det är runt. Mm. Och han har gissat lite. Lite? Mycket. Lite mycket. lite för mycket. Så här i befinner sig alltså dagens avsnitt. Så han har ingen aning om vad det här blir. Så jag kan ju ta och öppna upp här, men du kan blunda så ska jag visa för dem först. Så om du blundar, så ska vi ta och lägga... Jag kan ju hålla för handflaten och för kan tjuvkika. Ja, ska vi få se. Oj. Där. Då kanske ni förstår vad det är. Fortsätt blunda så vill jag att du sträcker fram ena handen. Ja. Jag vet inte ens om min hand är någonstans. Ja, men det är bra där. Så jag öppnar upp handen lite mer. Så ja. Så där. Åh fy fan vad det är. Okay. Och så får du inte titta än. Jag ska ställa den här grytan här. Den är så jävla tung. Nu får du titta. Pepparkaksdeg, okej. Ja. Jag måste då säga att Micke har ju gissat på, han har faktiskt gissat på pepparkaka, men jag gav inte honom rätt. Nej, för att det här är egentligen inte rätt. Nej. Det är halvt rätt, ja. Kan man väl säga. Så min tanke är att det här 500 gram är ett halvt kilo pepparkaksdeg. Och Micke har också det då. Min tanke är att vi ska äta upp den här så fort som möjligt och dricka upp den här då. Så det är dagens adventslucka. Ja. Och jag har satt 5 minuter, men jag vet inte, har du något? Nej, men vi skulle kunna köra 5 minuter. Vadå? Då vill jag att du ska veta att på 5 minuter ja, fem tror jag att jag käkade, jag kommer inte ihåg hur många ägg, om Kevin jag satte, alltså Rectoy.
Vi hade en ägg-challenge. Vi skulle käka så många kokta ägg vi bara kunde på 5 minuter. Och jag satt i mig en jävla massa, men det var jobbigt alltså. Det blir lite degigt kanske. Mm. Vi kommer sätta timer sen i alla fall. Jag vill ha en glögg först. Ja, jag tänkte att, som Micke säger här, vi tar glögg först. Och idag är det faktiskt Micke som har köpt glöggen. Så nu är det en annan modell. Så, ja. Nu kommer inte jag ihåg vad den här heter. Vad den heter, den bara glögg. Det här är Saturnus päronglögg. Så kanske heter jag. Ett som satan var. Det är första gången jag ska prova att dricka, alltså. Mm. Så det här är nu då den här sorten man säger. Jävla. Det är varmt över ljusen här, men. Ja, men vad är det med den idag? Jag vill även då passa på att visa att det här är ganska så genomskinlig glögg. Den är ganska genomskinlig. Så simmar lite pärlbitar av handen nu. Ja, det var någonting som var i flaskan. Ja, ja. Jag tror jag ska lägga mig lite här så den blir lite skönt rumstempererad, för den har jag faktiskt legat i kylen. Så medan vi sitter här och dricker lite glögg så kan vi prata om något random. Ja, eller gör vi så här, jag har en överraskning till dig, Mary. Ja. Och han har funderat, men du har inte gissat något. Nej, jag har fan inte vetat vad det kan vara. Försök trycka ut du med vad du gjort, men du har inte lyckats. Det är så här att Jocke har ju sagt att han ska göra fler videos med unboxing och sånt här som han har pratat mycket om. Och då har jag tänkt så här. Fan, jag är nervös nu! Oh my god! Då har jag tänkt så här att varför inte köpa en grej som du kan ha nytta av. Som du har sagt. Va? Kan få en gissning då? Det är mjukt. Det är någonting han kanske kommer bli glad över. Han kanske kommer att ändra plats på den. Han kanske inte kommer ha den där jag har tänkt att han ska ha den. Där han själv också har sagt att han ska ha den. Nu säger jag inte mer. En gissning. Hallå. Alltså, flytta på. Mm. Alltså först hade jag kanske tänkt så här, en kniv. Det är bra att vi har något. Men sen är det som mjuk. Och flytta på. Ta så får du kolla då. Det är en för tidig julklapp kan man väl säga då istället. Och jag har liksom ingen. Och den är inte inslagen negativt, ja. Men då öppnar jag nu. Ja, gör det. Gud vad spännande. Ja, men det är såhär, alltså grejen är, jag var ju med på ett sätt när han köpte det här, fast jag fick inte vara i närheten, för han var, det var askig här. Men jag var ju på något annat plats. Ja. Men, ska jag gissa nu? Ja, det kan du göra. Då tror jag det är ett grönt tyg. Ett grönt tyg som man kan ha till, som man kan ha till att göra... Precis som mycket unboxing eller som vi hade tänkt här kanske. Det vill hänga upp och köra. Det är ganska stort. Det är större än det du hade innan. Grönt tyg. Det är alltså 2 meter gånger 1,5. Hur fan kommer du på den idén? Du pratade om att du skulle ha en green screen när du gör unboxing videos. Ja. Det kan vara skitcoolt att liksom kunna ha någon annan bakgrund och grejer så här. Då tänkte jag, ja, det har vi ett. Sen vet jag att du har pratat om även att den green screenen du har nu, att den är näst... Alltså den är ju precis att den täcker. Ja, den fungerar ju så, men... Ja, jag tänkte lite så här. Den är lite mörkare, detta. Men de hade inget ljusare. Ganska tjockt tyg, men så att... Alltså han håller ju. Och då tänkte jag lite så här, antingen ska jag köpa den så här. Eller också så ska jag då...
kan säga det är ändå ganska, det är fan, kommer du ihåg den gamla jag hade? Ja. Den var nästan så här. Det är det finaste tyget de har. Alltså, annars brukar det ju vara nästan lite grövre struktur i det. Detta är ganska lent ändå, inte sidan va? Nej. Men alltså det är ändå ganska lent. Antingen ger dig den så här då, som jag sa, eller så hade jag tänkt att slå på den då på en skiva. Mm. Men du vet, dra ner en skiva för din trappa på 2 meter lång och 1,5 meter bara, det hade inte fungerat. Nej. Men så i alla fall en julklapp från Edrutten. Tack så. Ja. Då blir det till att dona upp den lite på något nice sätt. Och vem vet, kanske vi kan använda den till en lösning här. Man vet inte. Man vet inte, kanske. Men den är nice, det är nice som fan. Mm. Ska vi påsmaka? Ja, det är tydligt. Det var därför jag sa att de där inne i affären med. Jag bara, oh vad bra, en neutral påse med. Så det inte står. Alltså som sagt, jag var ju med, jag hade ingen aning om det. Nej, jag skickade iväg han på annat, så han fick gå ett kvarter runt lantaret. I Kalmar, Kalmar. Ja, nej, och sen har han köpt glögg idag med, typ, så ja. Ungust. Ungust. Ja, nej, men vi provar. Skål. Skål. Ja. Den var nästan lite syrlig. Ja. Ja, det var ju ja. Kanske måste så smakar kanske inte jättemycket päron. Men ja. Luktar päron gör det ju. Bara varm nu. Nästan lite så här övermogna päron. Så här lite halv gula och mjuka. Väldigt mycket socker i det, tror jag. Ja, det ja. Det är tur i gymma, fan. Ja. Nej, men jaha, då har jag fått årets julklapp också. Första kanske man säga. Första julklappen för år också, Eman. Årets julklapp. Första året. Första året. ja. Yes, nej, men så det var skitnice. Då, för, han, alltså grejen är, Micke och jag pratat länge om det här och... han vet ju också även att jag kanske funderar på att skaffa sån här softbox-kit så man får rätt belysning. För att som det är just nu, här inne har jag suttit en stark lampa. Väldigt stark arbetslampa. De där som står på stativ, mm. De har många snickare och sånt. Alla arbetare. Så vem vet, som sagt, vi kanske kan, vem vet, ja, vi får se. Beroende på ljussättning och lite sånt. Men det kan nog ändå bli ganska... För nu är det jämnt hit går och fin den och... Lätt. Ja. Och sen från taket då, sen går den... Han täcker nästan alltså hela denna väggen här. Det är nice. Mm. Men jag är lite laddad på pepparkaka här nu. Mm. Jag trodde så här, jag skulle vara någonting annat nu du hade en stor gjutjärnsform. Jag tänkte, nej, nu ska vi äta någonting annat. Jag tänkte annat det, när kan jag ta dem i någon påse? 8 kilo köttbullar eller något. Ja, nej, men ja, vi... Dricker upp glöggen och så säger vi en skål liksom. Mm, skål. Bida, bida. Nej, det är godkänd glögg, det är den. Jag kan nog nästan tänka mig den med lite extra... Ja, möjligtvis. Nej, nu är jag lite... Vi kan ju öppna upp det här så länge. Mm. Medan vi pratar här då. Okej. Okay. Du har inte fått upp din eller? Nej. Ja, det är lite konstigt, jag vet, men... Och fy fan, vad ska jag göra i skit här? Jävlar! Jag lägger mina pengar. Alltså, ja, ni ser ju kanske, eller? Det ser ut som en... Det är som en iPhone 6. iPhone 6. Ja, en iPhone 6 Plus. Hallå? Tjena! Ja, så där har vi den. Jag tar min plats med då. Jag ska även ta och slänga igång en timer.
bara för att vi ska ha någonting att... Gör du det på din iPhone? iPhone guld. Hör på han, vet du. Gå in här på tidtagare ur då. Timer. Ställer den på 5 minuter. Jag skulle ha 6. Ta 5. Nej. 5 minuter. Mm. Vi ska inte göra vin till småvarn. Ja, ah, okej. Okay. Nu ringer det, vet du. Så då. Nu är det då 5 minuter, som sagt. Och... där återigen är liksom inte direkt någon tävling, utan vi vill bara liksom pressa oss till något crazy. Ska vi spy så ska det vara där då. Mm-hmm. Skulle båda behövas så får man kanske vända den upp och ner eller någonting. Det kan vi göra. Vi kan ju spy i kors. Oh. Men jag tar och öppnar min sån här med faktiskt. Så den är klar. Förberedd menar du? Ja. De kan nog skaka den här och de lägger till hjul. En bil som vi har smitit ifrån polisen med. Och ljud. Och ljud så gott. Ja, ja, jag sätter mig lite sån här i den positionen. Jag vinklar mig lite så man är liksom över bord och spann och golv och tröka och grejer. Men när 5 timmar har jag ställt den på. Ja, då klarar vi det. Men grejen är, vad gör vi när 5 minuter har gått då? Vi äter ändå. Skiten ska ner. Allt ska ner. Så är vi det. Kan ju göra så här, 5 minuter så kan mäter vi hur mycket som har kvar. Den har vunnit, men sen ska vi allt i. Allt ska i. Så att vi kör helt enkelt. Jag tänker hålla den som en liten kebabrolle. Så här vet du. Så... Det kommer jag skita i sen då. Ja, nej, men skål. Skål. Så kör vi. 3, 2, 1... Noll. Det är lite som Sune och Håkan. När han har slått hela tomtegröten. Eller så är det pepparkaksegen. Mycket smak igen. Håkan, varför är du så lång? Jag är inte lång. Jag var så bra med problemet. Håkan, varför är du så lång? Jag är inte lång. Så nu undrar man varför man gör sånt här på de dagar man ska träna. Ja, just vi ska göra en tillägg, vi ska träna ikväll. Om du säger 2 timmar. Får man det eller? Jag har pepparkaka. Det är lite mustigt där. Vad skojar du? Det är fan värre än en kebabrulle. Första kunken! Det är det här som binder. Det tänker jag ju. Hur många pepparkakor blir utan dig? Åh, fy fan. Jag tror på en sats. 3-8. Kan vi 3 påsar på det här? 4. Många pepparkakor blir. Jag tycker det börjar bli jobbigt nu. Mm. Faktiskt. Mm. Innan tycker man att pepparkakor går gott, nu vet vi fan. Jag kommer inte äta fler pepparkakor. Nu, det här är ju en packa på pepparkakor. Och man säger att man ska ju bara äta en och ta bli snäll. Så det här är väl en för mig då. Jag har 2 fingeravtryck med. Jajamän. Det är inte klart. Nej. Det här kan inte vara bra. Åh, helvete, jag sitter i käften. Det ska vi flytta. Sätt sig i gommen. Mm-hmm. Alltså... Det är inte halva. Nej, jag vet. Och hur är det tidsmässigt då? Oj, 2:30 kvar. Helvete. Kvar? Ja. Oj. Alltså, oj, vi har ätit halva nästan. Jag har börjat bli kallsvettig nu. Det kommer dö så. Ja, men jag kommer att bli kallsvettig nu. Alltså på riktigt. Jag börjar bli så här riktigt kallsvettig nu.
Det här har jag tagit med vatten i huvudet. Börjar du inte må illa? Jo. Jag skulle kunna kräka sån här som helst. Alltså den är tjock jävel också. Men jag har inte fel tittare. Mm. Det här var din idé eller? Jag skulle knast i påsen också. Ja, men då förlorar du blisken. Men jag undrar. Jag tyckte det här var roligt. Det var inte kul nu. I sekunder kvar. Åh, herregud. Mm-hmm. Jag tänker att vi kommer vara likvärdigt alltså. Jag tror att jag ska flippa den med, fan. Ja, men det är samma jag med. Ah! Mm. Är det gott? Mm. Oh. Alltså, pepparkaka är gott, men alltså... Det här är löjligt. Man kanske skulle bara... Ja, det var 5 minuter liksom. Ja. Hur mycket har vi kvar nu då? 9 värdet alltså. Ungefär lika stor. Typ. Ja. Ja. I stort sett. Ja. Eller ja. Mm. Eller det är det jag. Eller? Ja, men det är nog lite som sagt att säga. Ja. En mun. Knappt en mun. Men om, kolla! Kolla! Vad tjockt din är. Ja, men de är nog fan 650 gram min. Varför? Ja, det var en jävla idé. Kolla. Jag känner mig hjärtat darrad. Hej, jag har tål och peppar. Alltså jag är skadig. Jag skojar inte. Jag fick något jävla rus i kroppen alltså. Läs vad det är i. Fyra deciliter florsocker. Men du, det är fan inte mer än en äggvita. En äggvita i det här. Den här får du ta som är längre än den. Det här får skys är du. 4 deciliter florsocker. Men allt annat. Och för fan det bara ägg och florsocker. Det söker mig. Så ni jävla vet alltså. Hör du min mage? Jag hör det. Mm. Det är sånt jag vet att de där jävlarna vill se. Spy. Kommer du ihåg förra året? Det här är inte ens någonting man spyr. Tog mig 4 avsnitt när jag spydde. 4 avsnitt. Och jag kan säga så här med.
Jag är inte ens som kunna spela dem. Det är så jävla mättigt. Alltså det är mättans av in i det. Så det blir en zombieapokalyps. Ät pepparkakor. Mm. You're going to bli mätt väldigt länge liksom. Jag är skitäckligt nu. Nu är det riktigt jävla äckligt. Ja, jag ska inte äta pepparkakor ikväll. Kanske du kommer hem och så ska din kärring baka pepparkakor. Ja, det blir jag. Nej. Nej, det går ju inte. Det känns som... Alltså man behöver inte ens tugga det, men man gör det. Visst. Pum pum. För jag vet inte hur långt jag har kommit upp, nu fullade jag ut Mimme. Det här blir bara jävligt jobbigare. Alltså det här är bara över huvudet. Jag ska ta fram min sån här igen. Kolla, nu är det för fan lite av oss honom från början nu. Mm. Nej, inte som du säger, man behöver inte tugga igen. Varför gör man det? Det blir bara degigt. Nej, jag kan fan inte. Nej, jag går fan inte. Jag trodde på riktigt. Jag bara, det här blir lätt. Jag äter hellre en habanero till, alltså. Det gör jag fan. Nej, jag lägger mig om det. Ja, jag är upp. Det blir fej på det här. Ja. Nu vill ju fan. Nej, fy fan. Det där var... Det... Jag tog det med, jag skulle ta med det då när du visade nu vad det var. Mm. Då tog jag fan jag skulle... Piece of cake, tänkte du? Ja, det här. Nej. Alltså jag kan säga det jag vet ja, inte. Det är riktigt tjockt i hela magen nu. Jag måste dricka lite till. Fan, man blir törstig. Vad man blir törstig av det här. Ja. Ta en stor jävla tugga. Du kommer spy och göra det. Ta en stor tuggjävel. Då vinner jag över dig. Nu kommer jag ta större. Allt var fan sikt. Jävla Berke. Morito. Här snackar ni Berke. Bara tanken av att jag ska rena i min hals nu får mig att spy. Jag tycker inte ens julbak luktar gott längre. Det luktar. Ursäkta mig, men jag har tänt i näsan, men jag kanske är lite dum i huvudet nu, men fan, luktar kanel. Ja, det är kanel för vad det är. Nej, jag vet inte. Men fan vad luktar kanel. Du får inte ens in den. När du drar ut den såg ut fan som, seriöst, det såg ut som en jävla bajskorv som du bara... Oh. Här. Jag blev nästan lite sugen, ja. Shit, it's out. Vad är det största tugan du kunde ha? Som du vet, då. Jag vet inte, jag ska ta den. Nu lägger jag ner den lite. Fan, det är inte mycket kvar egentligen. Alltså, men, kuka där. Åh, vad gör den? Åh! Spy inte. Och vad känner du? Du har en bara bil. Jag blir ju spyfärdig. Vad stuckar du på? Jag såg
Nymalen griskuk i köttfärsen. Det som är så tråkigt i assisten som jag skulle gå bra. Det kommer gå bra, ja. Gråter du? Finish. Det såg nästan ut som att du spottade diarré. Fy fan. Du är ett jäs i magen nu. Alltså, jag måste säga... Oj. Jag måste säga... Ja, det blir lite fail här. Ja, fan, det är ledsen att börja säga det alltså, men det som Micke säger, det blir fail på detta. Jag försöker verkligen att spy här. Alltså, jag vet att ni tycker om när jag spyr. Jag älskar att spy, jag med. Man kanske har fingrarna alltså, men... Det är ju inte det som är poängen, för det är ju poängen att vi skulle äta ett hemma då tills vi spydde. Och då... Det får bli fail. Ja. Jag är ledsen. Ja. Så är det. Jag kan inte alltid... Erbjuda det bästa. Nej, tyvärr. Jag, alltså... Det var därför jag körde in alltihopa i slutet här, för jag verkligen bara ville spy. Sen har jag ju kavlat ut min jävla deg, men så jag vet inte ens liksom, hur mycket det är kvar. Ingenting sånt, jag har ingen koll på någonting. Men om ni undrar förresten vad det som låter i bakgrunden så är det värmepannan. Värmepannan. Jag kan ju tillägga också att vi vet inte vem som vann. Vi skiter i det. Ja. Min ser ut så här. Jag knådade ut i min dumme jävel för att jag tänkte att det kanske blir lättare att äta, som ni ser. Så, ja, ni får göra själva. Skriv här nedanför vem vann, om vi nu ska se det så. Om vi nu ska se det som en tävling så sett. Ja. Please. Jag är så ledsen, men nu blir det lite mer glögg. Det blir lite mer glögg. Från det ena till det andra. Tar du locket där då? Det ska jag vara. Nu kommer nästa challenge. Micke ska stoppa ner handen här! Nej, hey, vad roligt vi ska ha det!
med den här glöggen. Mm, kanske är lite tunnare. Jag tror det. Ska vi släcka den för att det blir jävligt varmt? Ingen fara, den kan vara. Okay. Sen är mamma Nisse och pappa Tomte kommer och de kanske tar en glögg. Ja, nej, men så som sagt, det blev en fail på den. Hemskt ledsen, hemskt ledsen. Nästa avsnitt kan jag inte gå in på än. Det vill jag inte, för att det är en adventskalender. Man öppnar lucka så får man se vad som händer. Ja. Så är det med det. Jaha, vad har du för planer så här nu då? Sen, i december. Det var en klurig fråga, va? Jobba 2 veckor till, göra adventskalender. Vi kör lite julquiz här nu. Plastgran eller riktig gran? Riktig gran. Adventsljusstakar i fönstret eller inte? Ja, att det ska vara det. Mm. Ja. Hyacint eller inte? Sådana här blommor, det finns vit, lila, rosa som luktar gott som in i helvete. Det är bara en skärk med en jävla massa konstiga grejer på. Ja, ja, visst. Tar vi det med. Tomte eller inte tomte? Tomte. Skinka. Utan tomte ingen jul. Skinka på julbordet eller inte skinka? Ja. Prinskorvar eller inte? Ja. Sill eller inte? För de som tycker om det? Nej, för min del. Men ja, för att det ska stå där. Ja, det ska jag. Ja, alltså gör det. Jag äter inte sill. Nej, precis. Men alltså, det var det jag ville komma till. Det ska liksom ändå stå där för att... Det är snyggt. Det tillhör julen. Ja. Alltså, jag vet inte. Det tillhör kanske inte julen, men det ska vara för det är en slags tradition. Ja, men det är det här. Ja, precis. Men det var det jag också ville komma till. Det var därför frågan har lite. Alltså, Micke tycker inte om sill. Micke tycker inte om sill. Jag äter inte fisk. Han äter inte fisk. Jo, fyrkant inte fisk. Så är de orange. Typ. Men jag säger bara en sak. Sluta inte kolla på adventskalendern för ni vet inte vad som kommer att komma, säger jag bara. Precis. Det kommer bli totalt sjuka grejer. Om det blir snö, ja. Nej. Ändå. Det här avsnittet blev kanske lite så här hejsan svejsan. Challenge. Men jag kan säga att vi har våra idéer. Jag har mina idéer. Och spyr inte jag så ska jag i alla fall lova att Micke kommer att präkas. Så spy utlovas. Yeah. Så är det med det. Ja. Ja, ska vi skåda igen. Ja, för fan. Woho! Ska vi gå! Nivå! Eller som Retto hade sagt. Vi är Kallinge. Vi är Kallinge. Yeah! Vill du hälsa till någon? Det finns ju så många YouTubers där ute. Vi kanske skulle... lägga en challenge till någon. Vi kanske skulle vara först med det på YouTube. Tänk om vi blir det. Så vi skulle kunna utmana. Vi utmanar till kompan och äta kanelbulle med pepparkaksdeg. Vi utmanar Clara Henry. Vi kan utmana Swiftie, fast han är så engelsk så han fattar inte vad jag säger nu. Så skit i Swiftie, ta bort Swiftie. Vi håller oss till kompan och Clara Henry. Ja, vi kan, jag vet att de inte heller kommer spela in det här, men vi säger Red Toy och vi säger Lynn Sweet Paradise. Vet du någon annan lök-youtuber? Nej. Ja, men vi tar Rackartygarna och vi tar I Just Wanna Be Cool. Nu är vi uppe i 6 YouTube-kanaler. Mm. Och bara för att vi ska fortsätta så vi har lite... jag vet inte. Demon, men han har inte någon YouTube. Han är bara Satan. Ja, men vi nöjer oss med dem. Ja, det får bli det. Ni får ta och käka pepparkaksdeg och det ska ju vara 0,5 kilo. Ja, 500 gram.
20 kronor. Man är mätt i magen nu. Men så är det med det. Jag har inte så mycket med att säga. Nej, inte jag heller. Mer än god jul och vad säger man? Trevlig andra advent. Ja. Så där kör vi på den. Skål till er. Och hej på dig. Hej. Tack för julklappen. Varsågod.